Tack. Thank you.
10-04 in i den första perioden. Har Young Roosters ledningen med 1-0. Målbrott nummer 59, Tobin Brandt. Assisterad som nummer 44, David Schoff. Och nummer 90, Louis Rarmer. Thank you.
Det är 2,5 kilo för att ha en del av våra pass som är till att ha en utbildning som utbildas på kompensationen. Thank you.
Thank you.
Thank you.